Ja, det här första kallar vi faktiskt för idiot, det kallar vi det här momentet. Det är fyra koler, man ska runt om. Och det gäller när man sitter i bilen och kommer ihåg vilken man ska runt också. Så det är det, man klar med det första momentet. Kommer han åka vidare till nästa moment. Vi gör första ut till och nästa igen. Och sen ska jag backa in i tredje. Hör er, var det bra? Så det är i alla fall 10 sekunder till när jag går med efter träningen. Nu går bara en gitter. Va? Nej.